morgon och välkomna till en ny vlogg. En helgvlogg. Jag gjorde världens tabbe igår kväll. Jag köpte kaffe från Matsmart, fick tips om det. Och jag tror det kostade typ 70 öre per kapsel. Helt okej för att vara så billigt. Jag håller på att fixa här hemma. Och igår kväll när jag skulle ändra på SD-korten i mina kameror, så tror jag att jag raderade när jag fixade. Alltså när jag håller på att renovera, jag håller på att småpiffar upp. Jag håller på till exempel ändrar dekorplasten på skivorna här. Här är också ändrat på dekorplasten. Och målar om. Jag har tagit bort tapeter och målat. Men jag tror att jag råkat radera det. Och jag har varit så arg eller besatt musiken igår kväll. Men ja, nu kan jag inte vara det längre. Så vi kör en helgvlogg och så kan jag helt enkelt visa vad jag har gjort. Det är lite synd. Det var jättemånga som skrev så här på Instagram att kom ihåg att, att filma. Jag behöver ska filma. Så. Ja, så är det förmodligen borta. Och en till sak som är ännu mer besviken över, det är att jag har raderat. Jag höll på att filma när jag äter från frysen varje dag. Alltså, ja, men utmaningen av att äta från frysen och inte handla så mycket. Den har jag hållit på att filma nu i över 2 veckor. För att jag tänkte att jag skulle verkligen så här. En bombad video, alltså en fullspäckad video med bara matlagning. Enbart matlagning, ingenting annat. Den raderade jag igår också. Den var jag riktigt, riktigt besviken över. Jag bara nej. Alltså jag har ju lagt ner varje dag på den videon. Men jag är... Alltså jag tror att det blir, så här, det blir för rörigt till slut. Jag måste komma på en bra lösning på det här. För att jag blir väldigt så här. Ett SD-kort där, ett SD-kort här, ett SD, just för att jag filmar ju så mycket. Det är inte så att jag bara har filmat den här under 2,5 veckor typ. Jag har ju filmat andra videos också, och då blir det typ att det rör sig ihop i SD-korten, alltså i minneskorten. Och det blir så här, ja, det blir bara tokigt. Så när jag insåg att jag hade raderat den i går kväll, så blev jag riktigt, riktigt besviken på mig själv. Men uppenbarligen så är det lite svårt för mig att filma under många, många dagar, för att det inte blir sammanhängande. Jag vet inte. Det här är det som är Alltså jag vet att jag har gjort det här förut. Ni som har följt mig ett tag vet ju det, att jag är skitdålig på att hålla isär SD-korten. Alltså det är de här vi pratar om. Den här har jag inte kollat förresten. Det är de här jag pratar om. Vad kan det vara på den här? Det här är en annan matlagning som jag håller på med. Det är en helt annan video. Ja. Men jag är så surt bara. Åh. Nästa vecka ska jag jobba 2 pass. 8:16. Onsdag, torsdag. Och jag har skola 8:16. Måndag, torsdag, fredag. Plus att jag ska läsa en bok som jag ska börja med att läsa redan idag. Annars kommer jag inte hinna. Men det är... Jag ska visa. Den boken ska jag läsa.
kolommen släpp mig fri om barns anknytning till föräldrar. Sjukt spännande. Ni ska få se det jag har gjort hittills som ni missar när jag gör det då. Men här är, jag ska bara stänga av ljudet här. Här är väggen. Kommer ni ihåg att jag hade en, vänta, håller kameran lite bättre. Här hade jag en hylla som gick. Där den här tavlan var ovanpå till exempel. Den här väggen har jag rivit tapet på och slipat och målat vit som ni ser. För att folk hade åsikter av att det var borta en bit av tapeten där, vilket det också var. Men ja. Så det är i alla fall gjort och det innefattar även den här väggen då, för det tillhör ju. Så den här väggen också då är också gjord. Sen har jag gjort det här utrymmet också. För att här inne i hörnan, här var tapeten också trasig. Så här har jag också dragit bort tapeten, slipat och målat vitt då. Jag frågade ju min mäklare vilken färg ska jag ta. Och då sa hon att ta vitt, det är mest neutralt. Så det har jag gjort nu i tre dagar. Och det är därför jag tappar, alltså jag raderar filerna. För jag håller på i så många dagar. Om jag har redan förklarat det här, skitsamma. Den här har jag också gjort. Här var det ju en vit dekorplast ovanpå som hade sprickor här längs med kanten och den var trasig även här. Ja. Och den här bytte jag igår kväll även på den här sidan. Här. Och Borka sa att är det så att de fortfarande inte är nöjda så kanske han kan hjälpa mig byta bänk helt, alltså köksbänk, bara på där jag har dekorplasten, inte på den här metalldelen. Så, ja, jag vet inte. Jag lägger ingen värdering i de olika sakerna, men i alla fall, jag har i alla fall bytt det jag kan byta. Och så får vi helt enkelt se, imorgon är det visning igen. Och idag, jag tänker att jag ska göra en helgvlogg, lördag söndag. Idag så ska jag umgås med Melly bland annat, men vi ska också städa undan inför att jag kan ha visning. Det går otroligt snabbt att städa när man inte har speciellt mycket att städa. Det har jag upptäckt nu den senaste tiden. Det här ska in i matförrådet, de här tre burkarna. Det här var hälften av kattkantarellerna som samtorkade. Eller hur? Okej. Hej, älskling. Hej. Nej. Bra balans. Det är bra balans, Melly. Okej, vi ska ut och motionera lite. Jag hittade inte min mössa och det är 5 grader. Jag vet inte vart jag har lagt alla grejerna. Alltså mina grejer. Jag har för mig typ att jag inte ens har någon vinterjacka kvar. För det gick sönder förra året. Det var jag... Eller köpte jag en förresten? Åh gud, jag kommer inte ihåg. Ni märker ju. Jag tror att jag kanske köpte den. Ja, skitsamma i alla fall.
Men jag fryser, jag har inga mössa, inga vantar. Och ja, det är någonting jag får leta upp helt enkelt. Jag tänker absolut inte köpa det till mig, för att jag vet att jag har det någonstans. Jag har precis handlat ytterkläder till honom för 1500 med rabatt liksom. Och jag vet att det är många som tycker så här att ja, men köp det begagnat. Fast vissa saker vill jag inte köpa begagnat. Typ, eller ja, det skulle jag kunna göra om jag bara tog mig tid att dra iväg och sånt där. Men med tanke på att det var 5 grader idag. Ja, titta där ja, massa löv som du åker på. Med tanke på att det var 5 grader nu när vi skulle dra ut, kände jag att det är lite mer akut att få alla vinterkläder till honom än att jag ska gå runt och hitta bra priser. Men det här är någonting jag kommer göra till nästa vinter. Ja, vi kan gå i skogen. Inför nästa vinter så kommer jag vara i god tid. Det har jag inte varit nu. Det har jag lärt mig till nästa. Så vissa saker, skor och sånt där köper jag aldrig begagnat. Jag säljer gärna handskor, men jag köper aldrig skor begagnat. Så jag köpte nu nya vinterskor, nya stövlar. Jag beställde ett par termobyxor, eller täckbyxor. Och sen så köpte jag en vinteroverall, Didriksson. Och den kostade 1000 spänn. Och vinteroverall kan jag ju köpa begagnat, inga problem. Men då ska jag ju som sagt hinna dra mig ut någonstans och hitta i tid. Och nu kändes det bara som att nej, nu behöver jag få tag på det här. För att nu börjar det bli riktigt kallt. Åh, shit vad jag fryser. Du har starka ben, ja. Han har så starka ben. Han sa redan i morse när det var mörkt ute att nu skulle han ut och cykla. Han har mycket åsikt den här lilla pojken. Och du är så stark. Shit, jag fryser. Oh. Det blir så automatiskt för mig nu när jag går runt, alltså jag fryser och grön jävligt. Då tänker jag ju att även han fryser, men han har ju mössa, flisfodrade regnkläder, vantar. Alltså han har ju liksom, han är ju mer bättre klädd än vad jag är. Men som att jag fryser så jävligt så tänker jag direkt att han också fryser. Shit, vad det är kallt nu. Samtidigt som jag älskar hösten var att jag är totalt felklädd just nu. Ni vet ju, ni som har följt mig ett tag vet ju att jag alltid brukar burra ner mig i så här extra myskläder, lite vantar, tjocka mössor och sånt där, och så kan jag bara njuta av att vara ute. Men just nu är det inte speciellt njutningsfullt. Alltså jag hatar ju att frysa. Det är det värsta som finns, typ, bland annat. Men han pinnar på här. Han cyklar. Mm. 45 minuter och jag fryser ihjäl alltså. Jag sa till mig att jag behöver gå hem och hämta jacka. Det här är det vi har rensat ut som ska skickas iväg till, alltså de har redan varit och hämtat typ, så här är en tredjedel typ kvar. Men här har ni mitt förråd, här någonstans har jag min jacka. Här har vi, här har vi jackan, ska vi ta av hjälmen så länge? Titta på taket. Så mamma, ta fram jackan. Oj. Där är en stol. En stol. Nej, den ska vara kvar där. Den ska vara där. Där har en jacka. Oj, vänta, den här kan gå sönder. Släpp den. Mamma, lägger tillbaka den här. Så, kolla så att mamma hittade en jacka. Mamma, det var jättebra mellan. Här är förra årets overall. Vad är det för storlek på den här? Och på sexen här kan du inte ha. Kolla här vad den du hade förra året. Vi kan prova den här. Vad fan, den kommer upp. Det är bällan. Jag tror det där är någon pinna av något slag. Kolla här, gick det inte få ut den? Jag tror att den sitter fast där i, älskling. Men jag förstår att det blir frustrerande för dig. Kolla, vi hittade mammas jacka. Ska vi se om den passar?
men perfekt älskling. Mammas jacka. Gick det bra älskling? Vad bra. Jag är mamma. Allting är gult i den här familjen. Ja, men jag menar, jag måste... Ramlar du ner, ja? Hitta grejerna. Nu drar vi hem. Varsågod. Chokladägg får ni göra så här. Den tillhör samlingen utav dina tre spöken. Mumintrollet. Pa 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 ma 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 Kanske en karta? Bra. Vad står det på den då? Vill du ha vatten? Kom då så får du vatten. Varsågod, ska mamma hålla i dig något så länge? Lägga den på bordet. Vi kan lägga den på bordet, ja, det är goda. Det är andra hållet, ja. B. V. Ä. I. N. E. N. T. N. O. N. V. N. Ä. Ä. S. N. E. Det är B där. Det är ett P. Det är B. Det är B, N. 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 Som är nalle. Hur? Nalle. Ja, nalle. Jag är ledsen, Danne. Det där är ett A. Och där är B. P. Ska vi läsa den boken då? Vilket oväsen kan ni? Det är morgon. Det är löv, ja. Och jag åker. Oj, vad Dino åker fort. Han har fått ett extremt intresse av bokstäver och siffror just nu. Så oftast när vi ska läsa böcker så vill han bara att jag säger vilka hur bokstäverna, hur man ljudar dem. Så det är det vi gör nu. Alltså, det gick väldigt fort att läsa den här boken nu, för han vet inte att jag skulle läsa den. Jag skulle bara berätta bokstäverna. Vissa böcker tar ju otroligt mycket längre tid på, för då vill jag veta alla bokstäver i hela boken. Men ja, det är en sån period just nu. Och vet ni? Jag såg när jag gick ut på balkongen nu att plantorna som var där, de var döda, så jag tog bort dem och la krukorna här. Men de här stod ju där ute och de är så tjocka i stammarna ändå, båda två. Den här har blommor här. Och den här har till och med en chili på, ser ni? Så jag tog in de här och ser om de håller sig levande tills nästa säsong. För att jag vill inte att de skulle dö typ på balkongen. Det här är väl kanske inte jättefint till visningen. Men hellre att jag bara kan få behålla några växter och inte att alla dör. Jag tycker de är så otroligt. Kolla stammen. Wow. Mina batterier dog.
En sak som jag verkligen uppskattar med den här processen jag är i just nu med att sälja och sådär. Jag har ju ingen aning om när det kommer bli av. Men någonting jag uppskattar, det är att jag har rensat så pass mycket att det är så lite att städa. Vad gör du, Melly? Det rullar. Ja, snurrar du den? Jag tänkte att de sov i sol, men de var inte. Klockan är 1:30, men de sover fortfarande. Jag tror att de vaknar vilken sekund som helst. Det blir en sen lunch, för att vi går oss innan lunchen. Och det, så blir det många gånger på helgerna, för att vi äter lite senare frukost, vi äter lite senare mellis, alltså vi skjuter liksom på allting, och så blir det lite senare lunch. Och till middagen, den blir också sen oftast. Eller så att vi är någonting enklare till middag, lite olika. Men till lunch i alla fall. Nu ska jag laga den här. Det här är en av barnens favorit. Jag har 500 gram nötfärs som jag steker. Häller i 6 dl vatten. När det kokar, då häller jag i den här blandningen. Och så ska det puttra i 10 minuter. Och så ska det stå på sidan av i typ 10 minuter. Sen är det klart, asenkelt. Och så fort vi har ätit, det är inte säkert att han vill äta nu när han är nyvaken heller för den delen. Men då sparar jag en portion till honom bara. När vi har ätit så tänker jag att vi ska gå iväg till second hand butiken och kolla efter pussel eller spel, för att han är ju mer och mer inne i det. Kanske någonting med vi får se vad man, det skulle vara kul att han säger någonting med alfabetet. Så att han, eftersom att han har så stort intresse för alfabetet, siffror, tycker jag att då kan jag bejaka de intressena. Först ska jag fixa ordning det här, så ska jag väcka honom också. Absolut inte skulle vakna idag. Men jag frågade om han ville gå och köpa pussel och lilla. Vi gör så att vi låter det här koka färdigt. Blandar den bara en gång. Ställer den åt sidan så får den stå och mojsa till sig. Så drar vi iväg och handlar. Pussel! Så här tills vi kommer hem. Blir det bra? Du går fint. Kolla, nu är det klart. Så drar vi handlar. Ska ta på skorna och tröja jackan. Behöver du gå på pottan först? Kolla. Nej. Mamma. Här. Cykel. Men vi tar bilen, tror jag. Det går snabbast. Går det bra? Kan vi ta bilen? Bra. Här. Skorna. Sara, då går vi. Ja, det är ljust ute. Det är solen lyser. Nu kommer Melon, ja. Är det kallt ute? Mm.
kanske lite då. Och soligt är det ute också. Jag fryser. Fryser du? Oj då älskling, ska vi dra upp jackan lite då? Kom så drar vi upp jackan lite, nej. Ja. Fryser du? Ska vi dra upp jackan lite då? Upp till halsen, kolla den här dragkedjan, titta. Den kan man dra upp. Ska jag dra upp den på dig? Oj, kolla här. Så. Nu går vi till vi ska gå till soprummet. Oj, stark. Vänta, vänta. Ja. Det är jättefint. Nu ska vi se om vi hittar pussel. Oj, vilken elefant är du? Kolla bilen. Bilen. Bilen, ja. Utåt. Putta. Oj, tåget. Kommer bilar? Handen. Kommer bilar, ja. Var det bra stövlar? Stövlar, gillade du dem? Vilken tur. Jättefina. Jag har aldrig sett honom ha så bråttom hem som idag. Jag var inne på Lindra och hittade alla pussel här, så var det en mamma där som berättade att det har en relativt nyöppnad second hand butik bara för barn runt hörnan. Där hittade han de där stövlarna och han hittade de där bilarna. Påsen med bilar hittade du också. Jag gick och kollade på kläder och han fick kolla på leksaker själv. Jackson Storm och Cruise. Och jag har bilen. Ja, skitkul i alla fall. Nu hittade han lite grann. Ska jag mäta. Vad är det? Tinoko. Oj. Bra! Titta, det var gul. Jag har varit den andra gula biten. Här var ju gula bitar. Gula bitar. Snyggt. Bra. Och där låg min gul. Perfekt. Vad är det som kommer här då? Vad är det för något? Blixten. Blixtens mun, va? Kolla, här är... Vänta. Den kommer vara här, titta. Så, här ska blixtens mun vara, ser du? Där. Där lite mun. Bra. Och den gulle. Ja, då ska den nog vara här uppe någonstans kanske. Eller där kanske. Får vända på den, tror jag. Du får vända på den. Åh, ja. Perfekt. Vad bra det är på att hitta färgerna med dem. Det ska vara där. Åh, ja. Snyggt. Snyggt. Det är dagen. Snyggt, Melli. Ballen. Oj, titta vatten. Han blir så sjukt mycket snabbare frustrerad numera än vad han blev förut. Ja, vänd på den. Du får vända på den. Vänd på den. Här ska den vara. Ser du? Det tillhör den bilen. Så ja. Bra. Jag har många detta. Ja. Jag är den detta.
Se att den har lite blå himmel där. Här är lite blå himmel. Som kan passa in. Snyggt. Och nu kommer säkert den här biten. Nu kan du prova den här biten som du hade. Vilken av de här delarna ser ut att passa till den bilen? Ser du det i den bilen? Vilken del passar till den bilen? Den. Den, ja. Så, ja, precis. Så, snyggt jobbat. Perfekt. Snyggt! High five! Yeah, du fixar det galant! Det är därför man inte ska ge upp, älskling. Kolla vad han fixade. Första gången han bygger det här pusslet. Vad du kan! Det var ett svårt pussel också, 25 bitar. Han brukar bygga med 15, 20. 25 har han bara byggt en gång innan. Ja, det var ett jättestort pussel. Där kan jag göra. Par och strumpor. Hatar ett par och strumpor. Och jag har strumpor och sommarkläder där som måste bort. Det är till pusselbit, ja, men den har ingen plats som den ska vara på. För det är en ensam pusselbit. Först ska vi kolla om mammuten har lust att sätta igång. Om den har laddat på sig. Jag tror inte att den har det, men vi kan... Jag har tydligen stängt av den helt nu då. Elektronik och sånt där ska ju bara funka. Den här lilla jäkeln slängde vi mellan på mig. Alltså jag tycker att den är så äcklig. Starting the cleanup. Vi ska hyvla ner smöret. Nej, jag klia. Vänta lite. Vänta. Vänta. Nej, ska du prova? Nu får vänta lite. Vänta. Så, den ska vi ha. Vi ska ha 3 dl vetemjöl. Vetemjöl. Betemjöl. Mellon kan han. Där är akta bilen. Akta bilen, ja. Där är mellet. Mjölet. Där mycket. Där mycket. Där mycket. Så. Där mycket. Där mycket. Bra. Den. Med. Ettan. Ettan. Två. Den. En gång till. Det är sista gången, okej? Okay? Sista gången. Sista gången, ja, så ja. 3. 4. Nej, 3 skulle det vara. 3. Perfekt. 3. Och där många mellan den. Det är broccoli där. Det här är broccoli. Vi ska ha det i pajen. Vi ska göra en paj. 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 Ja, vi ska göra en paj. Wow. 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 Jag smaka. Nej, vi ska inte smaka på det här. Nej. Nej, vi ska göra pajdel på det här, vet du. Paj. Vi ska inte smaka mellan. Och där mycket mellan.
Inte smaka. Nej, vi ska inte smaka på det här med. Nej. Vi ska göra paj på det här, vet du. Där gav du paj. Ja, vi ska göra paj. Paj lite. Nej, det är blandma. Vi ska blanda in hela smöret i den här degen. Vi ska göra en ost- och skinkpaj med broccoli. Och en pajkroppi. Ost- och skinkpaj. Ni får stå där borta lite grann för att jag inte kommer kunna ta i er just nu. Alla i kameran. Vi bara blandar 3 deciliter vetemjöl med 100 gram smör. Och sen när det är smuligt, då tar man 1-2 matsked av vatten. Börja med en matsked i taget. Tills det blir en deg utav det. Jag ska bara visa kameran. Så här gör jag. För att inte ni ska bli, eller kameran ska bli kladdig så får ni stå där. Men så här. In med smöret liksom. Och sen i med 1-2 matsked av vatten. Ja, det kommer bli kladdigt. Nu kommer det bli kladdigt, vet du. Detten. Det är dockdetten. Häll i det där i. Detten. Mm. Och jag blandar. Nu ska vi göra en pajdeg på det här. Kladdigt. Och där går. Ja, det blir kladdigt. Det ska bli en stor pajdeg som vi ska ha där i vår form. Och pajdan. Och där är mat. Och paj. Paka. Ja, vi ska göra en paj, vet du. Paj. Ja, vi ska göra en paj. Jag är där, jag är där. Ja, där ska den vara, ja. I kastan. I kastan. Här. Och där paj där. Nu är baka. Nu ska vi trycka ut den. Det blir så här bara för att jag har en för stor form gentemot pajskalet, men det gör ingenting. Tar man en gaffel och så naggar man den här, oj. Nej, vänta, den här ska in i ugnen. Vi ska ta broccolin snart, först ska den in i ugnen. Och där bankar! 10 minuter förgräddning. Under tiden kan vi ta och jaka. Äggstanningen. Det är inte jaka. Ett, två, tre. Fem ägg. Vi ska ha 3 ägg. Nej, mellan. Så ja. Räcker så in med den här. Så ja. Bra, Melli! Wow, vad du kan! High five! Yeah! Jag kan! Ja, du ska få en visp också så du kan få vispa lite. Vi ska ha 3 deciliter mjölk. Nej. 3 deciliter, ska du ha 3 ägg. Ägg. 3, ja precis, 3 ägg och 3 deciliter mjölk. Så. En. 2 har vi tagit, nu blir det 3. Så, bra. Så ska du få... Salt och lite salt. Nej. Och så ska jag ha i peppar. Jag tar även lite paprikapulver för att jag tycker att det är gott. Nej. Bra, knack. Ja, bra. Där mätt vi. Wow, vad fint du gör. Och lite salt, eller peppar. Knack. Bra, oj.
Vill du veta en sak? Mm. Du är jättegrym i köket. Och jag blandar. Ja, du blandar och blandar och blandar. Mjölet har vi använt, ja. Mamma. Kan jag få en kram? Mamma. Kan jag få en kram? Åh. Oj, vad jag älskar dig. Nu är det här varmt. Det här är jättevarmt. Du får inte röra här nu, för det är jättevarmt. Du kan lägga broccolin här på. Broccolin. Den kan du lägga här. Jada. Jada. Blås. Bra. Blöja. Glöm. Glöm. Blöja. Sju. Och åtta. Akta fingrarna så att du inte gillar dig. Nio. Nio. Elva. Tio. Och tio är duktig lilla. Tio broccoli. Vad är duktig lilla? Attor. Maka. Skinka. Maka. Nej, du ska inte smaka den nu. Ska inte maka. Oj, oj, oj. Går det bra? Jag ramlade. Du ramlade. Ost, oj. Macka. En macka. Macka. Ja, smaka lite där nu. Oj, vi som precis har dammsugit också, älskling. Macka till. Så. Nu ska vi lägga i den här. Lägga. Lägga, Danne. Och damm. Och damma. Ja, det ser så smaskigt ut, ja. Nu ska den in i ugnen igen. 200 grader. Nu är jag klar. 200 grader i 25 minuter. Så, snyggt jobbat. High five. Yeah. Det här jag menar, han kan allting själv. Jaha. Vad bort den? Nej, men diskmaskinen är igång så vi kan inte ta bort den. Kan du fylla lite vatten så mamma får dricka då? Ja, tack för hjälpen. Till och med det kan man. Ska vi kolla på Jackson Storm Cruise? Va? Kolla. Den där har mamma för att man ska kunna hjälpa till den, men också... Så kan man också göra. Wow. Wow, så kan man också göra. Mycket utforskning just nu. Ja. Där kokar man vatten. Lampknappen, kan du släcka där? Ta bort den. Ska vi ta bort den för att släcka lampan? Vänta lite då. Igen. Tack, älskling. Jag bort den. Ja. Jag bort du är grym, älskling. Du kan så mycket. Ja, tack. Så, tack. Nu går vi ner. Man kokar vatten där, älskling. Så, nu går vi in. Är du klar? Wow. Är du färdig? Så vet wow. Du, om man gör så här hårt, då kan saker och ting gå sönder. Man måste vara försiktig. Okej, du gör två gånger till, sen är vi klara. Ja, vi gör två gånger till, sen är vi klara.
titta på sista gången. Stäng den nu så vi klarar sen. Goda. Stäng den. Bra, nu är vi klara. Nu gjorde vi två gånger. Hej, flyg min lilla pojk. Oj, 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 oj. Prosit, älskling. Prosit, oj. Här är din lilla snutte också. Ska jag öppna upp här lite så vi ser vad vi läser. Så. Mitt bokton. Vad är det för något? Det är 1, 2, 3, 7. Då låsar. 8, 9, 10 klossar. Vad är det för något? Då är det giraff. Vad är en stor giraff? Wow. Det är en katt jag ammar. En katt, jag ammar den. Vad är det för svart då? En svart katt. Vad är det här? L. A. B. A. Vad är det här? B. Titta. Bidbato. Sköldpaddor. Lik. Vad, hur många sköldpaddor är det? En. Jo, två. Två, kolla två. Och den här är oval. Och det är brun cirkel. Ja, en brun cirkel. Och det är en svart cirkel. En svart cirkel. Tidig morgon. Han vaknade 4:30 idag. Jag tror att det var för att lampan i hallen lyste. I alla fall brukar han inte vakna så tidigt. Och jag tänkte inte på det först utan jag vill bara kliva upp och kolla klockan. Så bara nej. Vad tidigt det var. Det blir så surt för att han kan inte vila idag eftersom att vi har visning precis då. Så då får vi vara nere i källaren och springa runt. Shit vad fint ute. Klockan är alldeles strax 10. Vi har bara tagit det lugnt, let, jag har småplockat fint ute. Vi ska slänga soporna och mellan vart så vi kan få banan. Så jag sa att vi kan gå och köpa lite bananer. Ja, sen ska jag hem och fortsätta fixa inför visningen. Det är precis lika kallt idag som det var igår. Men det känns mycket varmare för att jag har den här på mig. Så nu idag är det ändå helt okej. Jag förstår inte, alltså nu när jag filmar så ser jag hela skärmen typ för mig. Eller så här, den är typ... väldigt, väldigt ljus. Jag har försökt kolla på inställningarna men jag blir inte klok på vad det är som gör att det... Nu ser det lite bättre ut, jag vet inte. Ska vi gå och köpa banan? Jag tänker att vi ska köpa lite mjölk också så att vi kan göra lite pannkakor sen. Ska vi göra pannkaka sen, efter visningen? Vi ska vara nere i källaren sen nämligen. Vi skulle kunna köpa lite fika ner till källaren. Ska mamma bära den? Nej. Okej. Okay. Kan jag trycka? Tryck hårt. Så. Bra. Picknick. Ja, sa han det? Ja. Ja, vi hade picknick här nämligen. Färdiga. Min bil är trasig men jag vill byta bil. Jag ska inte byta bil. Det är så just. Den här är bra. Den här. Ja, har du. Det är den bilen. Ska jag ha den? Går och lyser på henne. Vad gör? Okej, nu är vi nere i källaren i alla fall och ska spendera en timme här. Kom här. Ja, det blir bra. Lovis bara sprang hit på en gång. Hon visste exakt vart hennes lösmöbel var någonstans. Och hennes kattlåda är där och... Fika finns här. Okej, kör detta. För Viggo blir ju frukost då, men ja. Hej Lovis! Ja.
Hej Louise! Hon är van, hon sprang runt hela här förra gången. Det här är gastron. Mm. Oj. Gick det bra? Pannkaka bara. Lite snabbt här. Klockan är 1 och jag behöver lägga mig någon. Jag tror inte att han är jättehungrig just nu i alla fall, så han kan äta när han vaknar. Men det är ju ordningsmeten så att tonåringarna kan steka. Ska vi öppna en till? Mm. Nej. Nej, nu ska filma. Ja. Superbra. Ja. Ja, men ni behöver inte kolla på den, ni kan kolla på dem. Vet du, det är bara att ta mycket, mycket mer smör. Mm. Det är, vad heter det? En kos. Nej men alltså, ta typ så här per gång. Den här luktar. Du är duktig, kör. Ja. Vad snyggt! Mm. Har lärt dig att prata sätt. Bra! Försiktigt i backen, ja. Du är så duktig. Du är försiktig. Mm. Vilket fantastiskt väder, hörrni ni. Bra! Han körde ju ner här en gång och vurpade rejält. Löven är samma färg som min jacka. Riktigt skönt. Vi har sovit. Vi har ätit. Nu är vi på väg ut. Eller vi är redan ute. Fantastiskt bara. Det är så här, det är så otroligt soligt ute. Blåser lite. Men ändå så här helt magiskt vackert. Ah, det känns helt fantastiskt faktiskt. Att bara komma ut en stund. Och få vara med honom så fan bajka runt här. Vad grym det är på cykla. Och det var en tjej som bor i Sigtuna som skrev, jag kommer inte ihåg hennes namn längre. Hon skrev till mig att jag kunde hämta en sån här balanscykel i Sigtuna. Men jag glömde bort hennes namn. Jag kan inte leta. Vet, jag får ju så här massvis av meddelanden här till. Jag har försökt leta runt där men jag hittar verkligen inte så. Ja, om jag vet inte ens om hon kollar på min kanal. Men om du skulle göra det så är det inte, har jag inte slutat skriva till dig för att vara otrevlig. Utan för att det försvann i inkorgen. Här Melon, vi kan cykla hit nu. Här kan vi cykla ner. Blomma. Elefant. Ja. Titta vad modig det är. Hej. Vi fortsätter vara ute här och leka. Och har en mysig söndag. Hörrni, jag vill tacka för att ni har kollat på den här helgvloggen med oss. Och jag hoppas verkligen att ni får en helt magisk vecka. Nu vet jag i förväg att den här kommer upp på en söndag. Så du som ser den här på en söndag, hoppas att ni får en magisk vecka. Ta hand om allihopa så ses vi snart igen. Och ja, jag lovar att uppdatera er när det kommer till det här med försäljning och sånt där. Just nu, där är en till park här, där kan vi leka. Det är två stycken som är intresserade, men de behöver sälja innan de ens ska köpa. Det här dilemmat som man är i. Men allting löser sig. Det blir
det blir av när det blir av. Jag har tillit till ödet i den här biten. Vi ses snart igen. Puss och kram. Hej.